I Helgen Fickel Prinz Alexander, 2, Följa med Pepa Karl Philipp Pa, Reser till Efling i Mjölby, Östergötland. Der fick han profsitter Pepas nya bil Lotus. Det märks tydligt der ITT Prinz Alexander gar i sina motorelskandes legt hingals futspar. Precis sam sind Pepa Prinz Karl Philipp, Fahrfahrerkraftkungen auch kungens Fahrpror Prinz Börtal, Alexander Feldicht fährt just i Billa auch Möterö. Det fick 6 SE Andalörter gehen den 22. September näher Hahn följde med Prinz Karl Philipp till en resa till Efling i Östergötland. Prinzan deltog i ett sista tävling i Swedish GT på motorbanan Mantorp Park i Mjölby. Prinz Alexander anleende till ITT Blasicht Mantorp tillsammans med Mama Prinsessan Sofia. Lillebror Gabriel, 1, fick stanna hemma på Villa Solbacken, en 2 SA länge han leid för, litan för, Razzerbilar och Möterö. När Alexander fick sin Papa Karl Philipps kutade han glatt ab i Papas famen, Alexander var riktigt söt i sin randiga, tröja och sina neongula hörselkapor. I handen höll Sofia i Hans Winröda, Rücksäck Franz Svenska Fjällräfen, Paplets var Räfen kung Karl Gustav Sam, Herid, Taschit Metzig von Erna Sven Philipp, Sören Sehn och Lennart Neumann. Tillsammans hejade de pa Karl Philipp från Lektaren. Prinzan Sam slutade pa en Entreplatz, war nöjd över Plassringen.